Thomas, i morgen skal du endelig spille kamp igjen. Hva synes du om det? Ja, det synes jeg veldig fint. Enkelt og greit. Det her veldig lenge siden sist. To lagskamp, kanskje for 3-4 måneder siden med Viking, og tippeligakamp april i fjor. Så jeg ser frem til, til kamp, og til å ytterligere bli bedre kjent med mine lagkamerater. Hvordan føles kroppen nå etter to uker i Tyrkia før kampen? Nei, det føles helt ok ut. Selvfølgelig overgang fra kunstgress til gress og sånn. Det påvirker kroppen litt, men i positiv retning, så det bare bagatellerier. Du har fått fighta litt med Rudy på trening, men nå skal du spille sammen med han. Gleder du deg til det? Ja, det blir veldig fint. Det en trygghet i å ha tippeligaens beste spiller som makker. Markus, når var det sist du var på banen og spilte kamp? Det var nog i slutet på november eller sånt där. Så det ska bli skönt att komma igång igen. Du följer det klar du också till att spela 90 minuter? Ja, det tror jag. Kroppen känns bättre och bättre. Och ja, det är bra att få de här matcherna och lära känna laget och lite nytt sätt än det var i Grekland. Och, men det är bra. Ska du väl spela mellan Lars och Erdin? Vad tänker du om det? Det blir skoj att spela med Erdin. Så ska bli kul, han är en duktig spelare. Och du Erdin, det är inte så länge sedan du var på banan och spelade kamp. Nej, jag har redan fått två matcher, så det är skönt. Så man är inne i det. Men likväl så är det väl glädjande att du äntligen ska få debutera för Brann. Ja, äntligen. Jag missade ju turneringen som spelades innan jag åkte med landslaget, och nu får jag chansen att spela med Brann och det ska bli kul. Du är kanske lite sugen på att visa dig fram nu? Ja, det är klart. Man vill ju visa sig, men som sagt, det är långt kvar till säsongen, så jag tror fansen kommer få en bra bild av mig.